Hej och välkomna, Peter Esse här. Jag sitter i min trädgård här, tänkte att det skulle vara en härlig vårdag. Men vindarna har vänt, bokstavligt talat. Det är plus 3 grader här nu och det motsvarar ungefär minus 30 i Norrland, säger de. Plus minus några grader. Men skam den som ger sig. Idag så ska vi prata om Ikeas senaste genidrag, Ikea Vappeby. En lamphögtalare som kopplar upp via Bluetooth. Vem vill inte ha en lampa på bordet samtidigt som vi spelar musik? När det börjar skymma lite. Det är jättemysigt. Och vi trycker här bak så har vi en liten lampknapp. Trycker en gång så lyser den 100%. 2 gånger 50%. En gång till så släcks den. Det är ju också en högtalare som sagt. Och när det kommer till utomhushögtalare så är det ju viktigt naturligtvis att de håller den här klara, lite väta. Men det är ingenting vi kan bada med. Priset är trots allt 700 kronor. Och för det ska vi då ha IP-klassning, vi ska ha en lampa och även hyfsat bra musik. Det som följer med är en USB-A till USB-C-kabel. Otroligt onödvändigt. Den slänger vi till elektronikåtervinningen direkt. Samt en liten insektsnyckel. Och ja, den behöver monteras. Alltid någonting. Jag tror det är någon på Ikea som har provision på de här små nycklarna. Den sparar vi till i vår lilla låda för när den behövs. Laddare följer då inte heller med och det är ju bra. Här på vänstersidan så är ju Bluetooth. Den använder vi bara när vi behöver koppla upp den mot en ny mobil någon gång. Första gången så är den ju parningsläge när vi sätter på den. Och av och på-knappen är här till höger. Knappen sätter vi på musiken. Här jag sänker volymen. Som sig bör. Det som är då nytt med den här. Ta en paus. Det som är nytt med den här då, högtalaren, det är också att den stödjer Spotify Tap. Och Spotify Tap är att vi drar igång. Då är det hålla inne, eller då är det att trycka mindre än 1,5 sekunder på powerknappen. Och en gång till. Nostalgirunda. 145 bits per minut kan vi fungera. Ta en till. Super 80-tal. Det är faktiskt min egen spellista. Jag kommer nästa. Never story. Det är bra. Vi stänger av den här igen. Så Ikea Vappeby. Lampa och Bluetooth-högtalare i ett. Som låter riktigt bra. För att kosta 700 kronor. Jag jämför den med Sonos Roam. Och det finns lite karaktäristiska skillnader. Men Sonos Roam har aldrig riktigt haft bra mellanregister. Och ja, naturligtvis. Det här är ju en mycket mindre högtalare jämförelsevis. Och det är klart att Sonos Roam är mycket lättare att ha med på promenaden och sådär. Men här för utomhus så Vappeby för sina 700 kontra Sonos Roam för sina 1790. Där slår Vappeby Sonos Roam i nästan varje ögonblick. Det är ibland lite mer harmonisk bas i Roman med mellanregistret bara krackelerar. Och Vappeby liksom kan ju använda sin storlek på ett helt annat sätt då. Spotify Tap. Ja, det här är ju lite intressant. För man har inget sätt att använda högtalaren för att byta låt. Till exempel om det kommer en dålig låt så bara tryck på nästa. Den finns inte. Utan det vi får göra då är att byta spellista helt. Och jag har faktiskt börjat använda just Spotify Tap i bilen. Och jag känner att jag har börjat hitta musik som jag inte lyssnat på tidigare. Så att den här liksom, någonstans genialiska funktionen som bara handlar om slumpa en ny spellista som antingen är min, som är kanske min daily mix eller någonting som Spotify tror att jag kommer gilla. Den fungerar bra. Kvaliteten på Vappeby, det här är Ikea-plast. Mycket tydlig Ikea-plast. Och den kommer säkert bli lite solblekt och knapparna här den är en billig känsla. Lyckligtvis så har vi fått USB-C då på undersidan. Så att vi laddar med det i alla fall. Hade det varit micro-USB så hade då hade jag liksom offrat. Då hade det varit högtalaren som hade slängts bak. För att hade de lanserat en högtalare med micro-USB någon så 2022 så hade det blivit mycket dålig stämning. Och där, mina vänner, är vi klara med Ikea Vappeby. Det finns också en skriven recension på teknikveckan.se som jag länkar i beskrivningen. Ha det bra, så hörs vi och syns vi. Hej!